Ja, vad hände sista dagen? Man vet en del. Åsa har skrivit att Ullas dotter Åsa och mamma Gerda, eller mormor, Åsas mormor Gerda, Ullas mamma Gerda, de åkte till Sven som ligger i den där gråstenen där. På hans landställe som han hade vid Mälaren, i Stäket. Ja, Bro. Ja. Och Ulla blev ensam i lägenheten och då åkte hon ut till Margareta och Lars. Till Lidingö, och det var en sån här strålande sommardag precis som nu. Det var riktigt vackert högsommarväder. Och ni gjorde en båttur. Ja, på kvällskvisten. Ja. På kvällskvisten, och ni var med då. Ja. Kommer du ihåg det som det var igår? Vad säger du? Kommer du ihåg det som det var igår? Ja, tänk va. Ja. Ni var de sista som såg Ulla i livet. Ja. Ja, det var det. Ja. Och då sjöng, lärde Ulla dig ja. En sång som heter My Bonnie, ja. På engelska. Ja. Okay, ja. Och det var ju väldigt ovanligt, för engelska fick man inte lära sig i skolan vid den tidpunkten. Alltså det var överkurs, så att säga. Det fanns inte. Men jag hade en driftig lärarinna som tyckte att vi som gick i femte klass, vi skulle få lära oss engelska, så vi fick göra det. Men när Ulla lärde mig den här melodin, då hade jag ingen aning om det. Så att det var ju så att vi hade ätit middag, och sen så hade vi farbror Nisse Löving. Han hade en båt som jag nyss berättade här för andra. Att det var 12 kojplatser i. Det var ju för ett barn, alltså det var ju underbart att gå runt i den här båten. Och sen så fick Ulla och jag styra den här båten på Kyrkviken ute vid Lidingö. Och då när vi står där så säger Ulla att hon sjunga My Bonnie. Och sen sjöng hon sjöng bara första versen. Ja. Och så sa hon till mig att nästa gång vi ses så ska vi sjunga den tillsammans. Och så. Vi tyckte att den sången skulle vi sjunga idag här nu också. Och sen när Eva plockade fram texten, så var det väldigt märkligt och väldigt skrämmande samtidigt. När vi läste texten, där det står att hon ligger på en kudde i en vers, och i nästa vers så står det att hon ligger vid en gastank. Så att på något vis... Det står som en gammal sjömanskapssång, står det. Ja. Och då var det en... My bonnie leaned over the gas tank. The height of its contents to see. I lit a small match to assist her. Oh, bring back my bonnie to me. Så man undrar ju om hon hade det. Man vet ju att det här fanns i henne, att det var en utväg att ta livet av sig. Ändå så vet man att det kom väldigt hastigt på. Att beslutet kom hastigt på. Det var... Ja, men jag tycker vi tar sången nu och sen så fortsätter vi lite grann till. Inte den. Jo, nej. Den här tycker jag. Ska den först? Jag tycker det. Ja, då tar vi My Bonnie nu. Då gör vi det. Han är fuskläppen. Thank you.
My Bonnie lies over the sea. My Bonnie lies over the ocean. Oh, bring back my Bonnie to me. Bring back, oh, bring back my Bonnie to me. Last night as I lay on my pillow, last night as I lay down in my bed, last night as I lay on my pillow, I dreamt that my Bonnie was dead. My Bonnie to me. Bring back, oh, bring back my Bonnie to me. My Bonnie leaned over the gas tank, the light of its contents to see. I lit a small match to assist her. Oh, bring back my Bonnie to me. Bring back. Oh, bring back my Bonnie to me. Bring back. Oh, bring back my Bonnie to me. Oh, blow ye winds over the sea. Oh, blow ye winds over the ocean. And bring back my Bonnie to me. Bring back. Oh, bring back my Bonnie to me. Kolltrasten som Eva har gjort, ja. Som hon spelade på, och sitter på en annan sångfråga. Just efter båtturen så skjutsar Tom och Dén henne hem till Nybrogatan. Där hon bor. Det står så i Åsas bok. Och efteråt så vet vi egentligen inte vad som hände, men i Hasse Ekmans film så träffar hon Sara Leander och Johnny Bode på natten. Det är ju spekulation eftersom det är ju någonting som passar ut en film. Men många av de sakerna han gör i sin film är exakt avfilmad verklighet kan man säga. Även om det ibland har gjort om. Det där kan man ju inte veta säkert, men vad vi vet är att det stämmer att hon har varit ute på natten. För tidningsbudet såg henne komma storlåtande hem på gryningen. Så man vet att hon har varit ute på natten. Man vet också att det var hastigt på att hon hade beställt en taxi. Hon hade packat väskan klar och allting för att åka till Karlstad där hon skulle sjunga på kvällen. Hon vet också att hon ringde till Rita Konradsson och sa att vi kanske inte skulle se varandra igen. Och pratade med Bits om det där och
hade hon vetat att hon verkligen skulle göra verklighet, då hade ju Lips åkt till henne. Men man trodde ändå att hon skulle åka iväg, att hon var ledsen, men att hon verkligen skulle åka till Karlstad. Och vi vet också att hon ringde flera samtal till Sven och var angelägen att få tag på Sven som ligger där. Men han sov och hade tagit sömntabletter, så att det gick inte att väcka honom. Ja, så mycket vet man. Och så vet man att en människa sprang ifrån lägenheten. Någon gång på lördagen. Sen vet man inte mer. Sen har jag funderat på en sak, och det är det här med kungabrevet och så. Och hur det kom sig att det bara blev en liten notis. Och det här är en teori eller en spekulation. Att med all säkerhet så är det en människa som har varit i lägenheten. En eller två till. Man kan tänka sig att Ulla ringde till några människor. Och sen så kom de, sprang de till Ulla. Men det kanske var för sent. Men när pressmeddelandet gick ut att Ulla var död, så fanns det redan förberett att man skulle vara varsam med den här uppgiften. På det viset så tror jag att det hade kungahuset och en del utrikes kontakter har haft telefonkontakter under de här två dagarna för att förbereda hur man skulle handha den här nyheten. Det är spekulationen. Man hittade Ulla 26 på måndag. Hade det inte funnits någon sån här kursiv text längst ner på TT-telegrammet där det stod hur man skulle handskas med det här telegrammet, då hade det blåst upp i Expressens löpsedel. Då hade inte kunnat ut sig mer. Därför tror jag att det var kontakter där. Hopp! Så mycket vet vi. Och det är jätteroligt att vi är här och samlas. 70 år idag. Och nu så har vi lärt oss en sång sen igår. Så vi ska se om vi kan. Över gatans bilar och vimmel stiger en dansmelodi till ett fjärran land och en himmel som en vacker fantasi. På den andra sidan bergen lyser himlen alltid blå med den sommarklara färgen. Dit vill jag gå. Alla drömmar som vi drömde och i våra hjärtan bär, alla önskningar vi gömde blir sanna där. I trädens kronor det brusar en jublande sång. Av markens blommor får du ett fång. På den andra sidan bergen lyser himlen alltid blå med den sommarklara färgen. Dit vill jag gå. Sidan bergen lyser himlen alltid blå med den sommarklara färgen. Dit vill jag gå.
Ja. Nu ska vi, har vi inte så mycket mer tillägg sen, får alla säga, men om vi avslutar våran lilla planering så är ju Eva släkt med Margit Lagerheim Romare som skrev flera sånger till Ulla. Bland annat Möte i gränden. Och som också är rubriken för vårt program som vi kommer att göra härnäst, Djurö kyrka. Nej, Resare. Resare. Ja, ja, alla tur att det är. Resare heter det. Resare kyrka. På torsdag. 14. En kväll i en gränd, när natten fallit på, jag mötte dig slut ändå. Jag saknat dig i många mörka år, och så helt plötsligt framför mig du står. Vi hade tänkt att aldrig mötas mer. Säg, vems är felet att så åter sker? Ur askan stiger din hetsig glöd. Det är den känsla som vi trodde död. Livet ger tillbaka vad vi då fick försöka. Räck mig handen och låt oss aldrig skiljas mera. Vår kärlekstid, en längtanstid, har varit allt för lång. Man lever blott en enda gång. Jag glömde en sak. Att vi skulle, jag tänkte vi skulle ha en liten tyst minut. Det blir bra. Ja, då har vi det. Vi tänker på den stunden. Är det någon av er som vill säga någonting? Alla, vi kan ju prata och umgås. Jag tänkte att om man fortsätter på den här vägen så finns det en gräsplatta. Det är gräsfänt där. Jag är inte så mycket bra, men det är så att det är så att det är en sån här. Har du fått kaffe? Jo, mössigt. Lika! Är det? Ja. Först där och vitt är i säkerhetsplattan. Ja, det är fint. Lätt för att skratta, lätt för att gråta. Ja, åtminstone jag. Ja. Jag också. Så, du drabbad av sina. Tillbaka tydligen då till Värmland. Ja. Ja, och även om det kanske inte är det var så tråkigt med min. Här boxningsmatchen är det på ena sidan. Ja, jag känner igen titeln, men jag kommer inte ihåg vad det handlar om. Men det är alltså med en boxningsmatch. Hur det gick det vet jag inte. Nej,
inte ihåg nu, men får du lyssna på den för inviga den. Ja. Sen hittade jag den här fina boken också som kom på 90-talet. Ja, så Härliga tider. Ja, just det. Den här. Jaha, därför att det är många som har efterlyst den. Ja. De sålde ju slut på den. Ja, i princip. Men sen hade de lite kvar. Det vände de ju istället. Ja, jag hörde det. Våren är här, duvan är kär, kattorna slitas av marter. Från plastigall stiger en trall som en ballong från marter. Under takåsen bor hopp och tro och mor, för så kärleken trivs på ett vinstkontor. Stor på en säng
och en spegel av fem. Ett bröd och en vinflaska, tote bien. I Bois de Boulogne separer. Dricks det champis på kanapéer. Men utan mat och kemis sjungs det kärlekens pris under takåsarna i Paris. Luften den är tunn som begär. Rusig man blir av att andas. Himlen är blå, doft av pernod. Med babyblöjorna blandas. Under takåsen bor hopp och tro och amor. Fast i kärleken trivs på ett rinskontor. Även hos Mär Katrin tittar kärleken in. När hon vänder sin pol på en rostig pin. Sacre Cœur känner vår luftens smärta. När hon öppnar sitt heliga hjärta. För en brud på det vis som bott ihop med en kis. Under takåsarna i Paris. Jag kommer inte ihåg min vers. Jag är sorry, men... Hur är det nu då? Jo, du ska ha en annan ton. Ja, det kommer jag. Nej, där ska vi vara. En melodi sjunger fullt vårt positiven. Dit man om kväll går med det älskade livet. Under takåsen bor hopp och tro och amor. Men när linnarnas blomdoft står i sitt flor. Drar man ut på kampanj, det dricks billig champagne. Och i gathörnen äter man stekt kastanj. Vid en löksoppa, chez Marianne. Sitter du på en granne vid en granne. Mens kvarterets morris sjunger kärlekens pris. Under takåsarna i Paris. Vinterfjällar, tror jag. Det är så vackert, tror jag, det är ont. Lasse, jag vet inte om du har nämnt det någon gång, men jag kommer ihåg. Jag minns när hon skulle spela upp på Radiotjänst. Vad heter han nu? Musikchefen där. Och hon skulle också... När man skulle spela. Jag kan ackompanjera mig själv, sa hon. Ja, precis. Ja, just. Ja, det har hon berättat i en sån här tidningsintervju just, också. Ja. Och då säger hon att det här var då, han var ju konsertpianist, Nathaniel Broman. Som var musikchef på radion. Han var ju liksom en klassisk skola då. Han är ju skivor när han spelar klassiskt. Var det släkt med Sten Broman eller? Nej, det heter jag faktiskt inte. Men i varje fall så då hade han sagt, ja, vem ska kompa det då? Nej, det gör jag själv, hade han sagt. Och så. Men då säger hon själv i den här tidningsintervjun att jag var grön och orädd på den tiden. Det hade jag aldrig vågat idag. Det finns lite kaffe kvar, man. Kokisar. Ja, jag chansar. Tystnad. Ulla, min Ulla. Säg, får jag dig bjuda rödaste smultron i mjölk och vin? Eller ur sumpen en spritande ruta? Eller från källan dörrarna öppnas av vädren med båda blommor och granris vällukt ger.
duggande skyar det solen beboda som du ser. Ecke det vidunderligt, fiskar torpet var gudomligt att beskåda. En de stolta stammar stå i rad, än den lugna viken som går fram, och jag. Än på långt håll mellan diken och grarna, äcke det gudomligt, dessa ängarna gudomliga, gudomliga. Skriven här borta någonstans till Ulla. En annan Ulla, som förmodligen hade liknande frågeställningar i sig. Så, om våran Ulla, tror jag, man vet aldrig. Borde det brusa ordentligt, men det gör det inte. Ulla, det beror lite på hur vinden ligger för bilden. Ja, det kan hända. Och vilken tid det är på dagen. Det här kan låta värre. Ja, och jag reagerar på att jag ser bilarna. Ja, jag var det inte det att de var hemma i deras hus och far bostad kvällen i någon... Nej, ja, så trodde jag. Men Åsa har skrivit och där får man nog... Ja, det är klart. Hon har ju säkert ett intensivare minne än vad du och jag har. Ja, det måste och då skriver hon att hon hade åkt ut till Lidingö. Men jag har hela tiden också tänkt att det var på Grevturegatan som de var. Som de ja, där. Visst, det hade jag men så började jag tänka, det är inte alls säkert. Och så där har det varit hela tiden. Det har varit en otrolig resa tillsammans med Lasse som jag har tyckt varit fantastiskt spännande. Och vi har fått ifrågasätta en det ena och en det andra. Så det är nya saker som dyker upp hela tiden. Ja. Jag tänkte när jag såg filmen, jag har varit ganska berörd. Det här förtjänar att eras. Alltså det var på något sätt, det var lite mer tyst och kräft. Så nu vill man gärna att Det tror jag ganska tidigt i min kontakt med Lasse när han började berätta om filmen, så tänkte jag, ja men det här måste ju faktiskt göras, för det är en upprättelse. Det har varit en otrolig drivkraft kan man säga, i, alltså, både för Lasse och så våra resonemang omkring det här. Liksom, kan det vara så eller kan det vara så? Vad vet vi om det här? Men vänta nu ett tag. Och så dyker det upp, alltså det blir nya kopplingar hela tiden. Alltså. Ja, nej, det har varit en fantastisk resa. Jag har henne inte som slut. En jättetraktion. Liksom. Ja. För mig låter det ju fantastiskt in i berättare. Mm. Ja. Just att det är också sån kärlek liksom, till upprättelse. Ja, ja, liksom, ja, absolut. Hängivelse till henne som människa. Ja. Också som konstnär och som kärlekspartner eller liksom på något sätt att historien kring hennes öde liksom, inte bara ska tyna iväg i något virrvarr. Nej. Och det har varit så mycket spekulationer och så många tidningsartiklar och man slår upp frågetecken på frågetecken på frågetecken och det är det man fokuserar på. Så det är fantastiskt alltså. Ja, det gick av flera minnen så här under året. Ja, det blir ju så när man får ett minne, jag har det som jag berättar för dig om det.
det där. Ja, just det. Ja. Mm. Och så, ja, jag säger det att det är ett av minnena som jag aldrig glömmer så länge jag lever. Nej, men hon var så spontan. Jag fyllde år och skulle morfar, eller mor var det närmare som skulle hålla på. Behöver du gå och röra på dig? Mat och grejer var det för att fira. Så sa hon till mig, Lasse, det kommer en överraskning sen. Mm. Oj, tänkte jag, vad är det för överraskning nu då? Och hitta på för någonting. Så ringde på dörren. Och öppnade med Lasse. Gick öppnade. Och vem står inte där? Inte måste vara där. Grattis Lasse, sa hon och kramade. Jag tror att hon sjöng också. Hon sjöng gjorde hon också. Ja, utifrån. Och det glömmer jag aldrig så länge jag lever. Det är det starkaste minnet jag har. Alltså. Och är väldigt glad och glittrande glad och sådär. Precis som hon värmen. Värme och sådär. Hon sjöng och så vidare. Allt detta hade hon då. Det tillfället. Ja. Mm. Sen var det mycket sådana där som, ja, vi alla har väl våra mörka stunder. Ja. Ja. Nåja, hur som helst, men det är det starkaste. Hon kommer aldrig glömma det så länge jag är. Det var så starkt minne. Ja. Sen har man många andra sådana här minnen, men de är inte samma som den här som jag berättade. Det var det där på båten som du sa var ute och åkte på. Hej då hörni alla. Hej då. Tack, tack själv. Ja. Tack för sången. Tack för sången. Jag passar på att vinka också. Tack för att jag fick vara med här. Tack. Tack. Hej då. Det var roligt att du kom. Visst. Nej, så att det. Vilken energi du går upp till himlen nu, eller var du är någonstans, Ulla. Ja, säg det. Någonstans på himlen är det. Mm. Energin måste samlas någonstans. Ja, tack själv. Tack själv. Tack Gunnar, vad roligt att du kom ända från västkusten. Det var strålande. Det var lugnt. Vi hörs igen. Tack så mycket för den underbara kalsen. Ja, riktigt gammeldags. Ja. Var det den? Ja, smaka på. Det finns ju kvar. Det jobbar händerna. Jag ska säga att man är 83. Ja. Men som konstnär liksom, och har på något sätt då tagit mig till henne. Jag har, vad ska jag säga? Jag använder mig av henne som material, får jag säga det, utan att ni missar liksom, att ni inte liksom tar fel. Och då har jag upplevt att hon är så stor liksom, och så hon har så mycket glöd som inte har fått utlopp. Och de här lite tillbakahållet. Ja! Ja. Och de här... man har en känsla av att det laddas här inne, men så kommer det ut väldigt vackert med mycket melodiös. Det är mycket den här osäkerheten på scenen. Kanske, eller så blir hon tillbakahållen. Hon är liksom så här som kvinna på den tiden, kanske man inte fick vara så dramatisk. Hon var väldigt osäker och så vidare. Var bättre när hon stod i studion, då kände hon sig mera lugn. Just det, men på scenen så var hon mera osäker och lite nervig. Ja, eller framförallt innan, då tror jag. Det som hon inte... hade scenskräck. Ja, just det. Hon hade rampfeber. Rampfeber. Scenskräck låter förfärligt, men det var väl vad hon hade egentligen. Jag har alltid tänkt så att det hade hon säkert när det var stora evenemang. Ja. Men jag menar, om man jobbar 5 jobb på midsommarafton, då kan man inte ha lika mycket rampfeber. Det hinner man nog inte. Nej. Och så var det en annan publik, eller hur? Ja. Alltså det var inte den här krävande. Nej, just det. Eller som konserthuset. Har man revypremiär eller på konserthuset, då är det ju, då var det då gäller det ju mycket. Men inte folkpark, när hon skriver där att i någon sån här artikel i slutet där att hon älskar att möta publiken i folkparken. Och det är det bästa jag vet och sådär står det. Jo, men för där kom man,
Det är en interaktion också, va? Kan ja, jag tänka mig. Ja, ja, att, ja, alltså, hur är det liksom? Det som jag sa om osäkerhet. Ja. Det är det sånt där som jag har hört på andra. Jag har inte upplevt det själv på det. Nej. Nej. Nej, nej, men Alice Papp berättade för mig att hon, jag har aldrig sett någon människa vara så nervös. Mm. Ja, som Ulla Billqvist, och så sa hon ja, och Sara Leander också förstås, sa hon. Alltså, ja, för det kan man ju definitivt inte tro, men hon gjorde sin hantel. Men hon kräktes innan hon gick in och var helt slut, men sen så... Stackars människa. Och det var lite med Ulla likadant, tror jag. Och man, jag kommer ihåg hur Bipp sa att hon var som en helt slut som människa innan hon fick liksom knuffa in henne på scenen. Mm. Och sen så var hon helt självklart, ja, när hon kom in. Ja, jag förstår henne på sätt och vis. Jag har ju själv stått på scenen några gånger. Ja. Det enda som liksom jag hade för, och det var ju det att när man kommer in så ska man göra det man ska spela och försöka få publiken. Titta så direkt mycket på publiken, direkt ögonkontakt, utan hela tiden försöka uppgifter man har på scenen och göra så. Och det är så mycket som möjligt att publiken ska liksom hänga, följa med. Det var min syn på det hela när jag kommer in. Så det där med rampfeber, konstigt, men kände jag aldrig. Nej. Det är många som har gjort det, många känner man. Inte far heller, tror jag. Gick Margareta nu, där är du. Här är jag, ja. Ja, det tog mycket rampfeber, tror du. Vill du ha? Jag kan smaka lite, tack. Ja. Margareta. Och du var inte heller. Alltså. Ja, det tog med det mycket rampfeber, tror du. Någon gång skulle jag väl tro att han hade, det beror nog på lite grann, tror jag, vad han hade för uppgifter. Det är klart. Ja, alltså om man är säker på sin sak eller ja, för det måste finnas saker som man skulle göra på scen som man var osäker på, men sen var ju far så duktig på att improvisera. Så jag tror att han räddade sig för det, men vad heter han, Carl Björkman som var... Oj. Var recensent, så att säga. Det var ju sådär så folk kallsvettas som såg att han satt i salongen. Men du hade också berättat, Lasse, om en man som satt och all publik skrattade. Och så var det en man, han skrattade inte på han hela... Han bara satt inte mer. Inte mer. Sen efteråt, fortsätt du. Och sen efter när kom han bak till en år sedan och så vidare. Och han tackade alla för en strålande kväll. Han aldrig varit med om så trevligt. Så man ser om man kan missbedöma med publiken där. Visst, även om de inte skrattar och så vidare, så har det gjort det, och det har gjort publiken glad och så vidare. Ja. Så där, han sa det själv, fara. Så där kan man missta sig. Faktiskt. Mm. Och jag tror inte, nej, jag var inte med i det. Nej, det är som han har berättat fara själv om det där. Det är en bra syn på det hela, tycker jag. Ja. Jo. Nej, jag... Jag har också varit med om det. Jag skulle på Regina Teatern och då var det en helt totalt sittande publik och alla var jättetysta. Och då var det var så koncentrerat. Så tänkte jag, herregud, de tycker det är skitdåligt. De tyckte det var skitdåligt, trodde jag. Och efteråt, det är så dumt. Det är så dumt. Och efteråt var de jätteglada och nöjda. Någonstans så är det liksom i någon slags koncentrationsupplevelse, eller vad man ska kalla det. Precis, de var bara koncentrerade och jag trodde att jag gör ett dåligt jobb. Så dumt. Det är bara man misstar sig som man har. Och jag var jättenervös. Så det är så... Det är så... Nej, jag tror man ska vara lite... Men jag tror rampfeber kan bara vara bra också. Ja, man, visst. Man faktiskt är lite koncentrerad och liksom är skärpt och tåna. Liksom, att man inte bara... Ja, en dag på jobbet liksom. Utan att man är lite... Är lite... Ja, men på hugget. Ja, vad som helst kan hända. Ja. Däremot var jag varken jag, Margareta eller jag varit med någon gång när hon uppträdde. Jag tyckte det var så... unga förresten. Just det. Och det var man fick väl inte sådär på teater eller någon sjöng någonstans. Utan att... Men det var ju i folkparkerna då? Fick ni... Förlåt? I folkparkerna fick ni... Nej, jag var ju 14 år när moster dog. Ja. Så han var ju så...
på den tiden var det bara så. Ja, just det. Ja, man skulle vara, man fick inte med på kvällar. Ja, det var sent. Man hållade sig hemma. Ja, just det. Ja. Eller hur, Margareta? Ja. Ja, men det är inte det. Hon är där borta. Tack och hej allihop. Ja, jag ska också. Tack, Lasse. 29 juli. Vad roligt. Tack, Lasse. Vad vi såg på stenarna, vad de hade gjort och vilka personer de var. Och, så där. Och andra människor tyckte, men är du tokig så han tar dina barn och ut och promenerar på kyrkogården. Men vi tyckte att det var jättespännande. Och liksom, jag ska visa mig några. Ja, visst. Alltså, det